Utan internet så hade jag aldrig träffat min stora, stora kärlek i livet. Utan internet så hade jag inte kunnat ha samma kontakt med mina barnbarn. Utan internet så hade jag aldrig kunnat driva mitt företag. Utan internet hade jag aldrig lärt mig koreanska. Utan internet hade jag aldrig börjat blogga. Jag har en trädgårdsblogg som heter kolitott.se. Handlar om trädgård, gråsugor och lite andra saker i livet. Kondomkungen.se startade jag 2004. Försökte på något vis visa svenska folket att det finns alternativ där ute. Och framförallt så finns det olika storlekar. Jag var ganska desillusionerad, nästan bitter. Men jag gick in på nätet. Och sen såg jag en bild, en svartvit bild. Där jag sa, fan vad snygg du är i svartvit och sådär. Och då svarade hon att, så synd att jag på riktigt är i färg. Och det tyckte jag var ett sånt bra svar. Så tänkte jag, en hjärna bakom det här vackra yttre. Jag har några kompisar från USA som har flyttat till Korea och jobbar där nu. Så de lär mig koreanska och sen så lär jag mig själv genom att kolla på till exempel program från Korea. Så utan text, och då blir det liksom att man lär sig hur man ska uttala det och när man ska använda vissa ord. För de har väldigt mycket ord som inte vi har. Jag har träffat människor genom den här bloggen som jag inte kände innan. Det är jätteroligt, som jag har träffat på riktigt. Som att komma och hälsa på mig i min kolonilott. Vi hade en familjemiddag, födelsedagskalas. Och där var det så mycket barnbarnsbarn. Och då sa de att det är klart farmor, när du har en dator, att du ska in på Facebook. Och då tyckte jag att det var nog för svårt för mig, så det tror jag inte jag kan ha. Jo då, vi ska ordna det, och de ordnar foto och satt in alltihopa. Och därmed var jag inne på Facebook. Nu har jag varit gifta i 4 år, varit tillsammans i 7. Och utan internet så hade inte detta varit möjligt. Hade inte det här hänt överhuvudtaget.